Mamma, vi har en challenge att göra med dig. Vadå challenge? Vänta, jag kommer ner, jag kommer ner. Åh, en challenge. Det är så roligt med challenges. Jag och Tommy gör challenges hela tiden mot varandra. Och nu får jag äntligen göra det med mina två döttrar. Hur roligt är inte det? Vi ska bygga hus idag med enbart en färg. Ah, vad roligt. Och på tid dessutom. Okej, okay, jag accepterar challengen. Jag lovar. Jag kommer vinna. Och jag väljer rosa. Jag väljer rosa färg. Mia, hon väljer grön. Men du då, Sara? Vad kommer du välja? Okej, hon väljer gul. Så Mia grön och Sara gul. Men vad väntar vi på? Nu sätter vi igång! Framför oss har vi två stycken väggar, alltså tre sektioner. Här kan en bygga, här kan en bygga och här kan den andra tredje personen bygga. Så jag tänker vi sätter igång! 1, 2, 3, 4. Är det för sig? Vilken sida ska vi ta? Sara bygger där och Mia där. Och då tar jag den sista sidan. Så jag tar och bygger här. Nu kör vi! Vi ska ju lätt vinna det här. Jag tänkte att jag skulle använda det här huset och göra det rosa. Åh, men lite fransk balkong, det var cool. Tror ni att vi hinner kanske att göra en liten cool balkong uppe på taket? Vi testar i alla fall. Ja, vänta. Jag tror nog att vi gör så här. Taket är inte taket och vi gör ett golv. Så gör vi, där är öppningen. Vänta. Jo, det blir öppningen, så ja. Så blir det som en lite cool hängyta här. Perfekt. Sen så ska vi ta ett staket, måste vi ha självklart. För man vill inte att någon ska ramla utifrån det här coola taket. Vad ska vi ha för någonting? Ska vi göra någonting lite annorlunda? Ska vi göra... Nej, det där såg bara konstigt ut. Eller? Kanske lite kort. Vi struntar i det här staketet. Vi tar det här staketet. Det såg faktiskt trevligt ut. Så vi tar en sån staket runt. Det blir ju värsta så här solterrassen ju. Vi kanske behöver ha ett staket här så att man inte ramlar ner också. Så behöver vi fixa också en trappa upp. Vi kan behöva ta och göra golv först och sen kör vi trappa. Så, och sen så tar vi bygg och sen så testar trappor där. Vad ska vi ha för typ av trappa? Den här kanske räcker. Du, jag blir så stressad. Vi har ju tid på oss här också. Okej, där ska de vara. Okej, då ska vi in på de där rutorna. Så, fast om vi vrider den där. Perfekt! Och självklart ska allting bli rosa här då. Det är det viktigaste, att vi ska måla allting rosa. Om vi tittar upp nu. Ja, det här blir perfekt ju. Egentligen så skulle jag ju ha färgat de här rosa nu från början. Men vi gör det sen. Vi behöver ett litet staket så att man inte ramlar ner. Snyggt! Kan jag till och med göra så här? Om jag går ner ett steg. Ja, det kan jag. Men om vi behöver ha en jord, vi kanske kan behöva ha ett staket där och där. Så att ingen ramlar och slår sig. Sådär, titta. Åh, oh, det här är så snyggt. Ja, vi kör staket hela vägen. Frågan är vilka rosa nyanser vi ska ha på det här huset. Om vi ska börja med det då. Golvet är ju, ska ju vara typ någon så här typ golv. Nej, kanske inte. Men vi ska se här om vi kollar... Det där golvet har vi. Det är golvet i en lätt rosa ton. Snyggt. Och sen så tar vi... Vad ska vi ta sen då? Vi tar det så chockrosa på väggarna. Så. Och utsidan då? Utsidan kanske vi tar... Ska vi ta en lite soft rosa med någon typ av material? Typ kanske det där? Det ser ut som typ så här att man har snickrat upp så här brädor på ett hus. Så vi tar där. Ja, oh, det här blir så coolt. Sen så ska vi färga den här trappen då. Så brädorna här får bli rosa. Rosmålade, eller typ, vad heter det? Betsat trä blir det. Och sen så blir den där här. Alltså, oh my god, det här är ju så extremt. Det är det faktiskt. Det är faktiskt väldigt extremt det här. Så nu, om vi färgar nu allting. Alltså det är till och med så mycket rosa så jag typ inte ens pallar allt den här rosa. Ja, men det där ser bra ut. Och så fortsätter vi här. Vet du, jag undrar hur det ser ut för de andra här. Kan man kolla lite? Okej, det håller på här borta. Jag ser inte dock borta vid Sara där vad hon gör för någonting. Men jag såg att Mia, hon är på full gång här och bygger och bygger. Ja, vi kanske kan glutta lite sen igen. Jag får se vad som egentligen händer där. Jag tänker vi tar den där typen rosa. Alltså, ser inte det här coolt ut? Nu måste vi försöka dekorera med lite möbler och sånt. Vi ska ha komfort. Det ska vara skönt att sitta här uppe och sola. Ja. Typ den.
Men vi tar en till sån här. Vi måste, eftersom att man är ett gäng ofta så sitter uppe och chillar liksom. Och sen så ska vi färga dem här på något sätt. Kanske den där ljusa rosa blandat med lite så här mer färgad rosa. Och alltså allting ska ju vara rosa, så att vi kör väl bara. Jag vet dock inte vilken. Ja, varför inte? Och sen blir den där. Alltså what? Det är verkligen så här bubbelgumfärgat. Nej men gud vad fint. Vi ska ha mer saker. Vi ska ha de här coola sackosäckarna. Har vi de här sackosäckarna här någonstans? Klockan, den rinner verkligen iväg. Jag vill ju vinna det här. Det borde ju vara på komfort där de här sackosäckarna också har varit. Där. Så vi kan väl ställa någon sackosäckar där med. Vi kan ha någon i hörnet här. Nej, vi struntar i den. Jag tänker däremot att vi ska göra lite växtligheter. Lite växter ska vi ha. Så tar vi den där sackosäcken. Och jag tänker typ, tänk om man kan göra en rosa planta. Det hade väl varit supercoolt. Så vi går in på dekoration. Dekoration finns en massa växter på. Dessutom finns det växter på trädgård också. Men det finns massa olika typer av växter beroende på vad du vill ha för någonting. Om vi planterar den där så väljer vi rosa kruka och rosa blad. Alltså det här börjar bli bara, det ser bara så konstigt ut allt det här. Det är så rosa. Okej, nog om det. Nu ska vi bara se till att dörrar, där. Vi ska ha en rosa cool dörr. Det ska ju självklart vara en dubbeldörr. Nej, vänta. En dubbeldörr med glas. Ja. Så att man liksom får se den här rosa skönheten liksom. Och vad händer om vi tar och färger den exakt samma sak som den där? Coolt! Supercoolt ju. Egentligen ska vi ha glaset lite rosa tonat också. Så, för att det ska vara helt rätt. Dock för jag behöver fixa lite mer. Här inne är det inte speciellt mysigt. Vad ska vi ens göra där för någonting? Bra fråga. Men vi får lösa det. Snart. Alltså tiden håller ju snart på gut alltså. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra för någonting. Typ så. Hallå Mia, är du redan klar? What? Okej, säg åt Sara så slutar hon bygga så slutar jag bygga. Okej, en sista grej hinner vi säkert med. Är ni säkert med någonting mer? Nu vart jag stressad. Ja. Nej, det kan vi inte färga. Men vi kanske kan färga den här. Om vi färgar den. Vi måste ju ha en supercool drake i massa rosa färger. Så, nu är jag klar. Ej, Sara, sluta bygg nu. Fuska inte. Ja, kom nu så ska vi försöka kolla igenom. Vad har ni byggt för någonting? Vi kan väl börja med mitt hus då. Så här ser mitt hus. Välkomna in. Det är bara att gå in här. Kom nu Mia, kom nu Sara så får vi kika hur det ser ut här. Det är ju så här att det är rosa. Det var ju den färgen som jag hade valt. Och om man går in här så ska ni få se. Så kommer man först in till ett väldigt tomt rum. Jag vet det är tomt. Men om man går upp här så... Tada! Det är värsta superbalkongen det här. Så här kan man sitta och chilla och ha kul. Kom upp nu så ska vi ha kul tillsammans här uppe. Jag känner att det här är det bästa bygget ni har sett. Ja! Min är bättre. What? Vad säger du Sara? Okej, visa nu vad ni har byggt nu. Så då ska vi... Wow, det här är Mias hus alltså. Men nu Mia, det är väldigt grönt och så. Men kan man säga att det här är ett hus? På ett sätt kanske man kan säga det. Men det har liksom ingen dörr. Eller typ en dörr. Men det är inget tak och inga sidor. Men det var ett väldigt coolt hus. Wow Mia, det var ju superbra gjort. Men nu vill vi se ditt hus också Sara. Okej, du visar vägen. Alltså... Gult eller hur? Det här hade Tommen gillat. Hallå? Är det någon som är hemma? Okej. Sara, det var ju inte världens fetaste lya liksom. Nej, det var väldigt sådär... lite möbler. Ja, i alla fall. Jag tycker... att ni får rösta. Skicka ett grönt hjärta ifall ni tycker att Mias hus är bäst. Skicka ett gult hjärta ifall ni tycker att Saras hus är bäst. Eller ett rosa hjärta ifall ni tycker mitt hus är bäst. Får vi se vem vinner utav oss. Så skriv i kommentarerna. Har du så bra nu så syns vi i en ny video snart igen. Jo, nämligen här. Klicka på videon. Hejdå.